Hej allihopa! Jag tänkte göra en svarsvideo. Alltså en linsvarar där jag svarar på några av era frågor. Och jag har inte gjort en video på typ en månad. Jag har typ aldrig haft ett sånt långt uppehåll. Men skolan har börjat, så jag har faktiskt inte hunnit. Jag har inte haft någon så här direkt motivation eller vad man säger. Jag har inte velat göra videos och då vill jag inte göra videos heller. Make sense. Nej men alltså jag har inte känt att jag har haft några videoidéer eller någon inspiration och motivation, så då har jag inte gjort någon video helt enkelt. Och sen har jag haft träningar typ varje dag och sen efter det måste jag plugga. Så ja, skolan och träning tar ju liksom över. Jag går i nian nu så att plugget har ökat ännu mer och jätteroligt. Nej, men jag tänkte som sagt svara på några av era frågor, så vi sätter igång. Eller först tänkte jag säga en sak. Ni vet Tova, hon har varit med på min kanal några gånger. Den senaste videon vi gjorde var Q&A Whisper Challenge. Hon har gjort en YouTube-kanal. Jag typ tvingade henne, nej. Men jag typ tjatade på henne i flera år och nu sa hon att hon ville göra en. Så hon har gjort den och hon skulle säkert bli jätteglad om ni gick in och prenumerera på henne och gillade hennes videos och kommenterade. Så hittills har hon bara gjort en video tror jag, men hon hade spelat in en till som hon skulle lägga upp på tisdag tror jag hon sa. Men ni kan i alla fall prenumerera på Tova, länken finns i beskrivningen. Hon skulle säkert bli jätteglad. Men ja, nu sätter vi igång med frågorna. Först från Miss Lisabelle. Hur gammal är du? Jag fyllde 15 den 4 september, så jag fyllde typ för någon vecka sedan. Och jag vill bara säga tack till alla gratulationer. Jag fick jättemycket grattis på både Twitter och Instagram och YouTube. Så tack så jättemycket. Jag hade en jättebra födelsedag och nu är jag 15. Wow. Nej men, tack som sagt. Från Alissa, favorit emoji. Min ändras hela tiden, men just nu, jag ska kolla vilken det är jag brukar använda nu. Just det, jag brukar använda den här salsa-dansaren. Jag vet inte varför, jag bara tycker att den passar till allt, så den använder jag jätteofta. Från Jasmine, vilket gymnasium och vilken inriktning har du tänkt gå? Jag har lite panik över det här ämnet för att jag har inte så stor aning om vad jag vill göra och vad jag vill gå. Men alltså jag har känt att jag vill gå någon liksom inom stylist, och det finns realgymnasiet har en stylistlinje, men det är inte högskoleförberedande och det betyder att jag inte, alltså man får inte så bra utbildning så att man kan liksom fortsätta på högskolan och komma in på liksom de jobb, alltså jag vet knappt själv, men det är inte så bra utbildning, så det är inte så att jag kommer kunna gå liksom. Om jag ändrar mig och typ vill bli advokat så kommer inte jag kunna bli det för att jag har gått stylist. Så jag vet inte om jag kommer gå det på grund av det, men jag har faktiskt ingen aning. Från Emily, önskar du att du hade en lilla syster eller en stora syster istället för William? Och den här tyckte jag var typ en liten taskig fråga, för att jag skulle inte vilja byta ut William mot en lilla syster eller en lillebror, men eller lilla syster eller stora syster. Jag skulle inte vilja byta ut William, för att han är min brorsa och jag vill inte byta ut honom. Men jag skulle gärna vilja ha ett till syskon. Och då skulle jag vilja ha en lillebror eller en lilla syster, för att jag älskar bebisar. Och jag skulle älska att ha ett litet syskon. Från Victoria. Favoritlåt just nu. I need to watch my Spotify list. Jag älskar John Legend. Jag har fortfarande inte tröttnat på hans låt All of Me. Och sen hans nyare låt You and I tycker jag är så jäkla underbar. Jag älskar hans låtar. Så John Legend kommer alltid vara en favorit tror jag. Men sen gillar jag Alessos nya låt Heroes. Den är jättebra. Sen gillar jag Parachute Radio Edit med Otto Knows. Och sen gillar jag Ghost med Ella Henderson. Jag gillar Anaconda med Nicki Minaj. Och alla Shawn Mendes nya låtar tycker jag också är jättebra. Så det var ju inte bara en, men
Från Eva, gillar du kaffe? Nej, det gör jag inte, vilket är... Alltså jag vill typ gilla det, men jag tycker att det är så äckligt. Det är typ bäst. Och även om jag tar typ hälften mjölk, så jag tycker verkligen inte om det. Nej. Så jag borde tycka om det, för både min mamma och pappa och typ hela min släkt jobbar med kaffe och så här. Äger kaffeföretag, men nej. I don't like that. Jag gillar inte te heller. Nej. Från Linnea Lidman. Det bästa som hände i sommar. Det var mycket, mycket bra som hände i sommar. Jag hade jätteroligt. Nummer ett var väl ändå USA-resan. För jag älskar att resa och älskar USA. Och ja, USA-resan var bäst. Och sen en till stor sak som hände. Shit. Var fanträffen. Wow! Jag vet inte om jag har pratat om den. Jag tror inte att jag har det. Men vi hade en fanträff 8 augusti och tack till alla som kom. Alltså det var så, nu är jag så efter, det här var ju typ 2 månader sedan. Men tack så jättemycket till alla som kom. Det var så roligt. Det var jätteroligt. Det var jätteroligt. Och träffa så många av er, jag kommer absolut ha en fanträff igen. Det var grymt cool. Och det var jätteroligt. Nu har jag sagt samma saker 400 gånger. Det var jätteskoj att träffa så många av er och... Det var så amazing. Det var också jätteroligt att träffa några av youtubersarna som jag hade den med. Så det var jätteroligt. Från Agni01. Var har du gjort din fransförlängning? Just det. Det har inte jag nämnt. Jag la ut ett inlägg på bloggen. Men jag har i alla fall gjort fransförlängning. Jag har ingen mascara nu utan det är fransförlängning. Och jag gjorde det på stan i Gävle. Stället heter typ Lady Lash, tror jag. Vi kör sista frågan från Frida Handler. Bästa köpet i USA. Och jag köpte grymt mycket bra grejer som jag använt jättemycket i USA. Massa kläder och massa smink. Men ett annat lite random köp jag köpte. Som jag verkligen har använt jättemycket och verkligen gillar är de här hörlurarna. De är så fina. De är så här rose gold typ och jag tycker de är hur fina som helst. Och det var de här vi använde i Whisper Challenge. Det var många som frågade vart de är ifrån. Och jag köpte dem på Nordstrom i USA, vilket är en galleria i USA då. Men jag har faktiskt hittat att de här finns att köpa på Nelly.com. Så jag kommer länka de här i beskrivningen om ni skulle vilja köpa ett par. De är dyra. Men de är fina och det är bra ljud, så ja, de var billigare i USA än vad de var på Nellys hemsida, men... Och det var då min linsvarar-video. Jag hoppas ni tyckte om den och ni kan kommentera mer frågor i kommentarsfältet om ni har kommit på några under den här videon. Så kan jag gå tillbaka till den här videon när jag ska göra min nästa linsvarar-video så jag kan ta frågor från kommentarsfältet här på YouTube. Och svara på dem i min nästa linsvarar-video. Om ni fattar. Även om jag fattar själv. Men ja. Men det var allt. Jag hoppas ni tyckte om den här videon. Så hörs vi nästa. Hejdå!